barndomskamrater. De har spelat ihop i 8 år. Och just nu är de Sveriges tjejrockare nummer 1. Mm, och blygsamhet är kanske inte det främsta kännemärket för dem. Vi ska bli störst, det säger de helt frankt. Nu har de kommit ut med ett nytt album. Det kommer här i veckan. Och vi ska höra en låt med titeln On Top of Your World. Varsågoda. Sahara Hotnights var det här. Oj, de kommer tillbaka efter 9, strax före 9:30 kommer de tillbaka. Kan du sitta still? Ja, det var hart när omöjligt att sitta still. Hej. Och ni är precis hemkomna, va? Jajamän, igår. Glasgow igår. Berätta nu, ni har varit ute på en lång turné. Var har ni varit? Vi har varit ute på vår första Europa-turné då, och så har vi 10 länder tror jag. Spanien, Frankrike, Tyskland, Italien och så avslutar vi med England och Skottland. Aha. Hur var det? Det är jättebra. Vi åkte förband till ett amerikanskt band som heter The Donnas. Och de har varit otroligt schyssta och så. Så att turnéerna flyter på otroligt bra. Fick ni uppskattning av publiken? Ja. Mycket, mycket bra respons faktiskt. Ja, och sen jobba gentemot varje skivbolag i respektive länder. Och så har varit jättebra respons därifrån också. Så. Hur är det att komma från lilla Robertsfors till storstäder ute i Europa? Ja, det är spännande såklart. Men det är spännande. Det är inte så att vi kastas från Robertsfors ut i stora vida världen. Vi har ju som spelat oss fram i Sverige. Men ni går med bestämda steg i en riktning. Lennart sa förut att ni var föga blygsamma. Ni har sagt att ni ska bli störst. Ja, vi sa ju det någon gång där.
Nej, och det säger ni utan att blinka sådär. Det är ju självklart, ni ska bli störst. Ja, det måste man ju ha som mål. Liksom, högt. Mm. Ja. Eftersom man tror så pass bra mycket på sin musik så vill man att den ska komma fram till alla. Ja. Vad vill ni med musiken då? Har ni något budskap? Alltså, vi vill ju spela live för så många som möjligt. Mm. För det känns som att det är där vi gör oss bäst på något sätt. Mm. Så gå på våra liveshower, det är väl någon slags energi som man vill förmedla. Ja. Mm. Och det är inte så många tjejer som spelar rockmusik på det sättet. Nej. Det är den biten också, självklart, liksom, att uppmuntra kanske yngre tjejer. Att, liksom. Det sporrar igen också. Att man tror ni det finns såna där band i källare och så som kan våga sig fram när de ser det? Det tror jag. Det är otroligt många yngre tjejer som kommer fram efter spelningar och säger att de är så här peppade och känner att alltså, vad härligt och nu får jag så här lust. Förr sa man ju det att tjejband, det går inte. Nej. Det höll liksom aldrig. Utan det fanns ju 10 000 killband, men så fort tjejerna, då blev det liksom ingenting. Det är därför man har en ganska lång väg kvar också. Mm. Ja. Man märker en hel del fördomar man måste övervinna. Mm. Men man märker att det har blivit bättre i Sverige just eftersom vi har spelat oss fram så mycket också. Men att det är svårare utomlands att bevisa att vi är på riktigt och inte sammansatt av något skivbolag eller sådär. Så det är inte så att de tar er på allvar när ni kommer? Ja, det gör de ju. Alltså jag menar, det räcker med att vi spelar live så förstår ju folk att det är på riktigt. Nu är den här turnén klar. Vad kommer sen då? Nu släpps skivan den 5 juni. Och sen så blir det sommarfestivaler. Mm. Så är vår första festivalspelning på Hultsfred då. Och förhoppningsvis en till Europaturné i höst. Oj, oj. Du måste visa Jenny. Vad har du i handen? Upp med dem. Sådana fick inte jag. Det var öronproppar alltså. Håll dem alldeles stilla här, ska du se. Nej. Där blir bra. För ni spelar väldigt högt. Ja. Hur är det med hörseln? Alltså, de här klarar ju. Vi har ju specialgjutna också. Som man tar bort precis så mycket som man... Man får inte slarva med Man kan sätta in precis det filter man vill ta bort och så. Ja. Nej, men det är ju så jättebra. Det var skönt att höra tycker jag, för jag undrar just hur ska detta sluta. Mm. Hörrni, lycka till. Tack. I framtiden och tack för att ni kom till Nyhetsmorgon. Tack. Vi ska sluta morgon med en låt av er så ni får ta plats på scenen. Mm. Ja. Under tiden. Först ska vi anropa Jesper Börjesson på Dagens Industri. God morgon, Jesper. God morgon. Du ser så allvarlig ut. Har du något allvarligt att... Vädret vet jag inte om vi vill missa allihop idag. Det är ingen Sahara. Ja, jag tror det. Han heter Lars Hedqvist. Han är instrumentmontör. Kommer från... Vad låten heter? Sahara Hotnights. All right heter låten. Ja, inte bara det. Heter mer också. Here's my fist, where's the fight? Har du någon hörselskydd? Nej då, ska vi inte ha. Varsågoda tjejer, stå på. Ses imorgon, hej. The fist was the fight. Who was the loser tonight? What a man!
Ju fler kockar,